Hej. Nu ska jag berätta lite om vad en faktatext är och hur man skriver en faktatext. Ja, vad är en faktatext? Jo, en faktatext är en text där du informerar om olika saker. Till exempel ett land, eller ett företag, eller en nöjespark. I den här filmen så kommer du få se ett exempel på en faktatext om Sverige. Hur ska du göra för att skriva en faktatext? Jo, du behöver välja en bra rubrik på din text. Du skriver texten i presens. Det betyder att du skriver verben i nutid. Du använder ofta fraser som till exempel det finns, det är, man kan, man får. Det du ska tänka på är att inte skriva jag. Det ska inte vara med i en faktatext. Faktatexter innehåller ofta specifika ämnesord. Det betyder att du använder ord som är speciella för just det du skriver om. Du skriver om ett land och då är huvudstad ett specifikt ämnesord. Du skriver om en nöjespark och då är karuseller ett speciellt ord när man skriver om en nöjespark. Du kanske skriver om ett lands industri och då är produkter ett specifikt ord för det ämnet. När du skriver en faktatext så är språket neutralt och formellt. Det betyder att du ska inte skriva vad du tycker och vad du känner när du skriver om det här ämnet. När du skriver en faktatext så måste du dela upp texten i stycken. Man skriver om olika saker i en faktatext. Och varje sak är ett stycke. Så, när du skriver en faktatext, kom ihåg att välja en passande rubrik till texten. Använd presens när du skriver. Använd fraser som det finns, det är, man kan, man får. Använd ämnesspecifika ord. Dela upp texten i stycken. Här ser du ett exempel på en faktatext. Du ser rubriken. Texten ska handla om Sverige. Du har en inledning här som berättar vart Sverige ligger och hur många personer som bor i Sverige. Du har första stycket i texten här. Och i det stycket så svarar man på vad som finns i Sverige och var Sverige ligger och olika saker ligger och vad man kan göra. Här ser du andra stycket i texten. Där kan du läsa om hur Sverige är uppdelat och hur det ser ut. Här ser du tredje stycket om Sverige. Och där kan du läsa vilka naturtillgångar som Sverige har och vad man exporterar ifrån Sverige. Här ser du fjärde stycket.
Och där kan du läsa om vilket statsskick Sverige har och att Sverige är ett demokratiskt land. Och här i det sista och femte stycket i texten kan du läsa lite om Sveriges klimat och Sveriges religion. Jag ska också visa några exempel på specifika ämnesord. I det andra stycket här så pratar man om Sveriges natur. Och natur är ju ett specifikt ämnesord när man berättar om ett land. I tredje stycket här så har vi ordet naturtillgångar, som också är ett specifikt ord när man berättar om ett land. Vi har också industriland och exporterar, som också beskriver ett land. I det fjärde stycket så pratar vi om hur Sverige styrs. Och då är statsskick ett specifikt ord, monarki och demokrati. Och i det femte och sista stycket så kan ni läsa om Sveriges klimat. Och klimat är ett specifikt ord när man berättar om ett land. Och du får också veta lite om Sveriges religion. Och då är ju kristna ett specifikt ämnesord. Så nu har du fått ett exempel på hur man kan skriva en faktatext. Så nu är det din tur att träna och bli duktig på att skriva faktatexter. Lycka till!